Välkomna till Svensk E-Racing och Svensk E-Racing-ligan. Ikväll kör vi på Auto Club Speedway. Fantastisk bana här i Kalifornien. Broström väntar länge och sticker ganska sent ändå. Många bilar som ligger långt upp mot muren. Och det smäller redan där. Hafidasson involverad i ytterligare en kollision. Det är Gans som går ner väldigt aggressivt där. Det ser ut som att Gans tappar bilen nästan. Och det händer saker längre bak i fältet. Det ser ut som att det är två stycken NHR-bilar som kör på varandra. Här har vi då, det är Lundberg som tappar bilen lite grann och fyra bilar i bredd återigen då. Det funkar om man vill. Men Ovenen är lite på. I baken där igen. Ja, det tar stopp. Jag gasar på där, rakt in i Lundell igen. Han stannar innan. Det är bilen bakom som ser till att han blir vänder. Där flyger det bilar upp och ner och det är bland annat masskrasch. Det här är the big one. Ska vi se, där hade vi Eriksson precis. Okej, här ser vi då Eriksson som tappar, försöker korrigera bilen, tappar bilen i slutändan där då. Lundberg flyger. Och där landar rakt på Brattberg. Och det är Daniel Holmer som tappar bilen och klipper med sig Peter Larsson där. Där gick inte alls lika fort och det är kontakt. Hagman som inte får vara kvar på banan för Brattberg och... Det avslutar då även Marcus Hagmans dag. Det finns inte så mycket däck kvar att spara i de här bilarna. Det är bara full race till målgång nu. Några har ju ett set kvar i depån. Men det finns ingen anledning att gå in och ta dem. För track position är så vansinnigt viktig nu när det bara återstår 7 varv kvar att köra. Och det är kontakt mellan Sol och Broström. Broström går runt över gräsmattan. Och Linus Broströms dag verkar vara relativt över här. Nu finns det bara kompensation kvar att göra. Titta, prima bilarna har bra fart på utsidan här. Medan Linus Broström faller tillbaka. Och ser ut som att... Solo passerar Broström på utsidan här samtidigt då som Broström blir utmanad på insidan av Tony Ovinen som gör vad han kan för någonting. Titta vilken fart han har på utsidan där, Daniel Solo. Där kommer han kunna bära med sig genom hela kurvan. Det blir drag race hela vägen fram och Sjö går ner taktiskt nog för att hjälpa sin teamkollega. Men han tappar bilen, Sjö! Och det ser ut som att det är Solo som är först över mållinjen av dem där. Men kvällens vinnare heter bil nummer 95 och Erik Blixt bakom ratten.